Hej hörni, Simon J. Berger här, skådespelare och annat. Jag tänkte att jag skulle berätta lite om ett av de absolut viktigaste verktygen i mitt arbete som skådespelare. Nämligen hur jag närmar mig texten, manus, replikerna. Hur jag närmar mig den, alltså hur jag lär mig den, hur jag tar den till mig på ett sätt som gör att jag kan sen säga replikerna som om det var mina egna ord som jag får lust att säga i stunden, så att säga, när jag spelar min rollfigur. Det här är en teknik som jag har lärt mig från en skådespelare som heter Gunilla Larsen som höll en workshop för mig och några andra på Österlen för flera år sedan. Och hon i sin tur hade baserat det arbetet på sina studier hos Marcus Groth, men hon tog vidare på sitt sätt och gjorde det på sitt sätt. Och sen så har jag då tagit till med det och gjort det vidare på mitt sätt. Ja. Men ett exempel på varför det här var så otroligt viktigt för mig var för att när jag väl bestämde mig för att jag skulle bli skådespelare, när jag valde att börja söka scenskolorna, så hade jag stått på scen som amatör hela mitt liv, mer eller mindre. Barnteatergrupper som litet barn, ambitiösa gymnasiemusikaler när jag gick gymnasiet, superambitiösa amatörteaterföreställningar. Det var väldigt mycket vilja och ingen kunskap överhuvudtaget om hur man faktiskt gör. Så när jag började söka scenskolan sökte jag Malmö första gången och trodde i alla fall att jag skulle gå vidare några steg även om jag inte räknade med att komma in på första försöket. Men jag åkte ut på rumpan i första provet och det tog ganska hårt. Och att det skulle gått så dåligt. Och sen så lärde jag mig de här workshoparna för Gunilla. Inte bara med syftet att komma in på scenskolan, inte bara som förberedelse utan allmänt för att det var intressant. Och det gjorde att någonting fastnade, någonting föll på plats. Jag fattade hur jag skulle göra när jag ställde mig på scen framför en jury. Vilket jag sen förstod också var samma sak som att ställa sig framför en publik som kan vara hur kritisk som helst. Lika kritisk som vilken jury som helst. Eller för den delen ställa mig framför en kamera. Och kameran ser allt och är ju som den mest granskande, kritiska publiken man kan tänka sig. Så därför är det ingen överdrift att säga att den här tekniken gjorde mig till skådespelare, mer eller mindre. Hade jag inte fått i mig den här kunskapen av Gunilla, Gunsan. Tack Gunsan, jag är evigt tacksam. Hade jag inte fått den i mig så hade, vet jag inte hur lång tid det hade tagit att komma in på scenskolan. Om jag kanske överhuvudtaget inte hade gjort det innan jag gav upp och tvingades att söka en annan väg i livet. Först av allt, innan jag berättar om det så ska jag bara säga stort tack till alla er som visat intresse på sociala medier, Facebook och Instagram. För er som inte vet det så, för några dagar sedan så la jag ut en fråga på Facebook och Instagram. Om jag skulle göra en sån här film, prata med er på det här sättet hemma hos mig. Vad tycker ni skulle vara intressant att det handlar om? Har ni några specifika frågor ni vill ställa eller några ämnesförslag eller så? Så skulle jag gärna vilja höra på det. Och responsen var ju överväldigande. Jag hoppades på att få några förslag, några frågor. Men när jag kopierat ut allting därifrån så är det alltså 5 sidor tätskriven text med bara frågor och förslag från er. Så tack så hemskt mycket för visat intresse. Det gör mig väldigt, väldigt glad. I slutet på det här avsnittet eller på den här filmen så ska jag svara på lite kortare frågor. Men många av er har ställt olika frågor som alla handlar om hur jag förbereder mig på olika sätt. Hur jag lär mig manus, hur jag förbereder mig för en roll, hur jag förbereder mig för att stå på scen och filma och sådär. Några av er som har ställt olika varianter på den här frågan är Sam Herje, Gnugubben, Marcus Flygard, N. Falkestav, Anna Lovestlin och Lotta Lucia. Extra tack till er för att ni har gett riktningen för den här lilla filmen. Så med det sagt så går jag till halvbild. Nu sitter jag här. Jag har hyfsat på måfå. Jag valt ut en text. Det är en monolog ur Tjechovs 3 systrar. Jag har inte personligen jobbat med den här själv. Inte ens. Jag har låtit bli att titta på den ens när jag har förberett för den här filmen. Så att jag närmar mig nu den helt från ingenstans. Som att jag inte har tittat på den förut. Och då tänker jag först visa hur det ser ut när jag ska lära mig en bit text.
Och sen tänker jag prata lite om hur jag skulle instruera en nybörjare, till exempel. Eller hur jag gjorde när jag lärde mig den här tekniken från början. Så. När jag vaknade upp idag. När jag vaknade idag och steg upp och tvättade mig. Så tyckte jag med ens att allting. När jag vaknade idag och steg upp och tvättade mig. Så tyckte jag med ens att det stod så klart för mig. Vad livet går ut på, hur man skulle leva. Kära Ivan Romanic. Om det här var ett riktigt jobb så skulle jag slå upp det. Kära Ivan Romanic. Jag vet allt. Människan ska anstränga sig och arbeta. Människan ska anstränga sig och arbeta i sitt anletes svett, vem hon än må vara. Bara detta enda ligger livets mål. Människan ska anstränga sig och arbeta i sitt anletes svett. Vem hon än må vara. Och bara i detta ligger livets enda mening och mål. All lycka och hänryckning. En liten bit, tack för mig. När jag vaknade idag och steg upp och tvättade mig. Började med ens tycka att... att allt i hela världen var så klart för mig. Att allt i hela världen var så klart för mig att jag visste hur man skulle leva. När jag vaknade idag och steg upp och tvättade mig. Så tycktes det mig plötsligt som att allt stod helt klart. Att jag visste precis hur man skulle leva. Kära Ivan Romanic. Kära Ivan Romanic, jag vet allt. Jag vet allt. Människan ska anstränga sig och arbeta i sitt anletes svett. Människan ska anstränga sig och arbeta i sitt anletes svett. Vem hon än må vara. Bara i detta enda så ligger livets mening och ändamål. Livets mening och mål. Och bara i detta enda ligger livets mening och mål. All lycka och hänryckning. När jag vaknade upp idag och steg upp och tvättade mig så tyckte jag... Vad fan den där biten vi ser? Började med ens tycka att allt i hela världen... Okay. När jag vaknade upp idag och steg upp och tvättade mig så började med ens tycka att allt i hela världen var helt klart. Att jag visste hur man ska leva. Kära Ivan Romanic, jag vet allt. Människans... ska anstränga sig och arbeta i sitt anletes svett. Vem hon än må vara. Bara där är livets mening och mål. Människan ska anstränga sig. Okej, en sista gång så ska jag gå vidare. När jag vaknade upp och tvättade mig idag. Började med ens tycka att allt var helt klart. Att jag visste varför man ska leva. Kära Ivan Romanic, jag vet allt. Människan ska anstränga sig och arbeta i sitt anletes svett. Vem hon än må vara, bara där i ligger livets mening och mål. All lycka och hänryckning. Ja, så där ungefär. Jag håller lite kort. Det ska bli för tradigt. Men det var i alla fall ett textsjok. Det var inte en lång monolog, men det var en liten replik. Och det gick ändå ganska... Jag ska fort och lätt och lära mig den. Ska det sitta i flera längre om man ska komma ihåg när man är på scen och arbetar eller kameran rullar så får man jobba lite till. Men det här är liksom första steget, hur jag närmar mig. Sen så efter det här så skulle jag kanske, efter den här fasen så skulle jag sen gå ut i en park till exempel, promenera, rabbla texten, säga texten och sådär för att den skulle sjunka in och sätta sig i kroppen på mig. Som man säger. Så okej, okay. Här kommer en sorts instruktioner. Om du var min elev och jag skulle, ja, eller jag är min elev.
jag får spela dig också nu. Så, och skulle närma dig det här och jag skulle undervisa dig i den här tekniken. Då skulle jag säga så här, sitt. Kanske inte bekvämt, men hur den sitter. Så skulle jag säga, först av allt, innan du börjar säga, titta i boken, titta i texten. Så skulle jag säga, lägg märke till vad din kropp känner. Känner du stolen mot rumpan? Känn golvet mot fotsulorna? Känn ryggstödet? Känn luften mot kinden? Känner du tyngden av håret i hårbotten? Notera bara vad du har, vad dina sinnen säger dig. Och sen så skulle jag säga så här. Titta ner i texten. Titta på några ord. Jag kommer fortsätta där jag slutade nu. Titta ner. Läs några ord. Tyst för dig själv. Säg dem inte högt. Utan titta ner. Ta in dem i huvudet. Läs dem tyst. Titta upp. Och sen säg dem. Så långt du kommer ihåg. Nu gör det. Och nu, innan du börjar prata så skulle jag säga, och det här är plockat precis från Gunilla Larsson, så skulle jag säga, precis innan du börjar starta så skulle jag tala om för dig, vad händer nu? Vad händer nu i kroppen? Pirrar i magen för att du just ska börja någonting där du vill vara duktig. Vad mer känner du? Händer någonting? Varsågod. Och nu har jag ju tappat bort det såklart, så då tittar jag ner igen. Men det viktiga är ju att jag inte börjar läsa innantill. Att jag inte gör så här. Hur härligt måste inte en arbetare ha det som stiger upp i gryningen? För att då är det som att texten tar en genväg. Den går som direkt från ögonen till munnen. Och då fastnar den inte i hjärnan på det sättet som vi vill åstadkomma här. Så därför är jag noga. Titta ner, titta upp, notera vad du är i världen, i kroppen, i rummet. Och sen säger orden. Hur härligt måste inte en arbetare ha det? Sen skulle jag i nästa steg så skulle jag säga, säg det långsammare. Säg det så långsamt så att det hinner hända saker i dig. Att du hinner notera din andning, din puls. Hinner ta in ifall det händer någonting i rummet. Så att du hinner med. För att det här är ord som inte är dina. Men de ska fastna i dig som om de är det. Hur härligt måste inte en arbetare ha det? Som stiger upp i gryningen och bultar stenar. Och här så skulle jag, när du kommer av dig så skulle jag avbryta dig. Och så skulle jag säga så här, notera vad som händer i dig när du kommer av dig. Om du har tagit in liksom lite mer med ögonen än vad du kan komma ihåg och säga med munnen utan att titta. Det är bra, gör det. Sträck dig efter lite mer text än vad du kan omfatta direkt. Det tänjer liksom musklerna. Det tränar dig, tränar din förmåga. Så titta ner, gör det. När du kommer av dig, titta inte, här är en svår grej när man är nybörjare. Hålla disciplinen, titta inte ner i texten direkt. Stanna kvar. Uppe med blicken, stanna kvar i rummet brukar jag säga. Men det betyder, gå inte in i bubblan så här. Det här är din lilla bubbla. Här ute i rummet. Du ser det som finns runt dig, finns runt dig. Så när du kommer av dig, stanna upp en stund. Var kvar i rummet. Se om du kommer på det. Eller om du kommer på ungefär det. Ungefär var det står. Så säg det. Du står inte på scen, det är inte premiär, det är inte tagning. Det är förberedelse. Du behöver inte säga rätt. Du behöver processa texten. Hur härligt måste inte en arbetare ha det? Som stiger upp i gryningen. Och bultar gatstenar. Eller en herde. Eller en lärare eller en lokförare.
Herre min Gud. Att vara människa. Det var det. Herre min Gud, att vara människa och inte arbeta. Det här är en grej. I den här fasen, även om det är någonting som är väldigt tydligt ett utrop, det kan stå massor med utropstecken eller sådär. I den här arbetsfasen, strunta i allt det. Det här handlar bara om att processa texten, få in texten, mörsa igenom den. Innehållet i den. Och det handlar om att säga, och poängen är att väcka liksom en sorts associationsmaterial runt orden. För att när vi pratar i verkligheten som oss själva, då kommer ju ord ur vår mun nästan fortare än vad vi hinner tänka på dem. För att vår hjärna ägnar sig åt så väldigt mycket saker samtidigt, processar så otroligt mycket saker, fattar beslut som vi inte ens är medvetna om för en 2 sekunder senare. Och under tiden pratar vi, och det händer hela tiden saker runt omkring orden när vi pratar. Och ett av syftena med att arbeta med texten på det här sättet, ta det här väldigt långsamt, notera vad som händer i kroppen. En av de viktiga delarna med det är att, så att säga, varje gång jag läser texten så här långsamt så uppstår det saker i hjärnan runt omkring orden, runt omkring texten. Och det här blir en sorts associationsmaterial, liv, kropp, om man ska säga, till de här skrivna orden som man sedan har med sig upp på scen eller in framför kameran. Ja, det är det som händer. Jag ska ta ett varv till, sen så ska jag avrunda här innan ni tröttnar på mig. Hellre då en oxe, en åkerkramp. Fan är det? Ska man jobba måste man sluta det. Åkarkramp för det. Herre min Gud, att vara människa och inte arbeta. Hellre då att vara en oxe, en åkarkramp. Eller vad som helst. Än att vara en ung kvinna som vaknar klockan 12, dricker sitt kaffe på sängen. Och sen klär sig i 2 timmars tid. Överklass, match, check off. Så här jobbar jag. Sen efter, säg att man skulle tagit hit ungefär, hade du varit min elev då, så hade jag sagt, kanske nu så hade jag sagt, okej, ta det från början nu. Om man vill, försök att inte titta på texten. Ja, men jag har inte lärt mig den, säger du då. Och säger, nej men det gör ingenting, testa. Testa, när det tar stopp, var kvar i det, se om det kommer några ord till dig. Säg någonting som du kommer ihåg. Hoppa till någon annan bit som du kommer ihåg. Eller ta om det. Eller vad som helst. Men stanna kvar i rummet innan du, så att säga, smiter ner i boken igen. In i bokens bubbla. Eller textens bubbla. En första blick bara. Ta från början. Början. När jag vaknade idag. Och tvättade mig. Steg upp och tvättade mig. Började med ens tycka att allting var så klart och att jag visste varför man skulle leva. Ivan Romanic, jag vet allt. Människan ska anstränga sig och arbeta i sitt anletes svett. Bara det är livets mening och mål. Hänryckning och lycka. Herre min Gud, tänk att vara en människa som inte arbetar. Hellre då en oxe. En åkarkamp. En lärare, lokomotivförare,
än att vara en ung kvinna som vaknar klockan 12 på dagen, dricker sitt kaffe i sängen och klär på sig 2 timmar. Mm. Sådär. Hade det varit på riktigt så hade jag också kanske avbrutit någonstans när du kommer av dig och så frågat vad är det som händer i kroppen nu. Kommer du ihåg att lägga märke till kändgolvet mot fötterna? Känns stolen mot rumpan, kläderna mot kroppen. Så. Är ett litet smakprov på hur man kan arbeta med text. Och ja, som sagt, det är i princip så jag gör nu. Fast eftersom jag har gjort det här i 20 år eller sen jag började lära mig den här tekniken så automatiserar jag en del. Så att jag tar lite genvägen. Jag försökte inte göra det nu när jag illustrerade hur det skulle ha gjort som elev. Men, jag kan inte låta bli lite grann. Och sen som sagt, för det här, en nyckeldel i det här är att i den här fasen, tycker jag, så är det att ha lite distraktioner. Om jag skulle sitta i en garderob och jobba med det här, eller ja, en liten kub, så upplever jag som det svårare än att sitta på en parkbänk till exempel, ute i en park eller sådär. För att jag tycker att det underlättar att bygga upp det här associationsmaterialet som jag pratar om att man gör kopplat till texten. Det är lättare att göra när det finns lite distraktioner. När det blåser lite vind i träden, när det hoppar fåglar på bänken eller på stigen nedanför bänken. Jag går förbi lite människor och sådär. Så det som man först skulle kunna tro är en distraktion blir i själva verket en hjälp, tycker jag. Eftersom det handlar om att inte bara sen som när man ska säga det här så handlar det ju om att stå där på scen eller framför kameran och säga de här orden som om man är en levande människa som säger dem inifrån sig själv. Och då gäller det att man inte liksom mentalt befinner sig i ett övningsrum på scenskolan där man ett alldeles tyst rum klätt med svarta tyger. Perfekt akustik och när man står och det är alldeles knäpptyst och man bara säger orden från manuset. Man måste få med sig kroppen, man måste få med sig liksom den delen av hjärnan man inte är medveten om, som man inte tänker på. Ja. Så, där har ni det. En bit om det. Jag går till närbild. Vad skulle jag säga för att avrunda? Jo, just det. Nej, jag hade lite korta frågor. Som jag skulle svara på också. Och Maria the Swede frågar. Vilken av dina filmscener har haft minst och flest omtagningar? Tyvärr kan jag inte svara på flest. Det har jag ingen aning om. Förmodligen förträngt det. För att det är lite tråkigt att ha för mycket tagningar. Man vill ju liksom. Jag i alla fall fostrade att försöka sätta det på första. Och sen. Av nödvändighet måste man sen ofta ta om det. Men. Går man ut starkt för att sätta den på första så blir det väldigt frustrerande om man passerar 8. Det går ju ändå med professionalism, men det är inte lika kul. Så jag kan ha förträngt det. Det är många som delar på första platsen då. I filmvärlden så kallar vi det för en spik. När man sätter det på första tagningen. Och det händer ju såklart då och då, inte minst med väldigt enkla scener. Gå ut genom en dörr och gå förbi kameran. Men en av de mest spektakulära sådär spiksituationerna är en scen i Upp till kamp. Där jag och Sverre Gudnason står och pratar på varsin sida med ett staket. Och det är skymningsljus. Det är 4 sidor dialog ungefär. 4 minuter prat ungefär. Jättefin känslig scen. Väldigt touchy-feely relation. Relationsdrama, scen, sådär, lågmäld. Den har jag fått frågor om från filmstudenter, registudenter och sådär flera gånger. Hur gjorde ni där? Vad sa regissören för att få fram det här liksom superfinkänsliga spelet i den scenen? Och då har det roat mig stort att kunna svara. Regissören sa så här: dagsljuset är nästan helt borta. Ni har varsin tagning. Kör, sätt det.
Och det är kanske inget sätt, ingen metod som man vill jobba med hela tiden. Men det var så vi gjorde och det funkade den gången i alla fall. Barbro Källström Eriksson frågar, är det Exit som ni håller på att spela in? Jag nämnde tidigare att jag var mitt i en filminspelning som har lagt på paus, satt på paus just nu. Svaret är nej, det är det inte just nu. Det var en annan film, en lång film som började. Vi hann filmade 2 veckor och sen så gick den på paus. Däremot så ska vi börja spela in Exit 2 snart. Och jag hoppas att vi kommer kunna göra det. Ingen vet ju riktigt hur situationen utvecklas nu från vecka till vecka framöver. Men jag hoppas innerligt att vi kan köra det i sommar. Och att vi sen kan fortsätta med den andra långfilmen efter det. David Peter frågar, vilken situation är mest krävande för dig på inspelning? Det är utan tvekan när jag ska spela lik, spela död. Jag har haft den tveksamma glädjen att göra det åtskilliga gånger. Många gånger på film har jag fått spela lik. Och det är rent ut sagt för jävligt. För att det finns inget av det tillfredsställande med att spela en scen. Man ska bara vara fucking stilla. Ofta så ligger man i någon obekväm ställning. Om man ska vara liksom död på en olycksplats eller på en brottsplats eller sådär. Så ska man ligga i en jävla konstig ställning. Och bli trött i kroppen. Kanske kallt på marken. Regnblöt asfalt i oktober. Eller också så ska man bara ligga på ett bårhus eller sådär. Eller en likkista och vara alldeles stilla. Det är lätt att tro att det är bekvämt. En av sakerna som gör att den här är den absolut jobbigaste sortens inspelningsdag när jag ska göra det här. Det är att jag alltid, 100% av gångerna, så får jag någon glidning eller kommentar. Om inte från statister i närheten så fan från en producent. Så kom någon kommentar om, ja du skulle väl bara ha halvt gage idag då när du inte gör någonting. Och då är jag bara så här, fan! Det är skitjobbigt, det är otroligt fysiskt krävande. Att ligga helt still gör att det ganska snart börjar smärta i lederna. Våra leder är gjorda för att smörjas av rörelse. Det är därför vi sträcker på oss när vi är trötta och sådär. För att liksom få igång, smörja lederna kan man säga. Och när vi inte får göra det så blir det ganska snart plågsamt. Mycket fortare än man kan tro om man har provat att ligga sådär blixtstilla. Blickstilla, blixtstilla. Så dels det. Och sen så är det dessutom otroligt koncentrationskrävande med ögonen. Antingen så ska man spela liksom plötsligt död. Och då ska man hitta något sätt att ha. Dels måste man låta bli blunda under tagningen såklart. Så måste man hitta någonstans. Måste man försöka se död ut i blicken. Och då hjälper det tycker jag att försöka hitta en fokuspunkt i luften. Man hittar en punkt. Ska vi se om något bra där kanske. Så att det syns att det inte ser ut som att man fokuserar på någonting. Och det är väldigt koncentrationskrävande. Hålla den där. Hålla den blicken. Inte blunda som sagt. Det börjar ju klia i ögonen efter en stund när det blir torra. Men kanske förvånansvärt nog så är det ännu svårare om man ska spela liksom stilla död. På ett bårhus eller i en öppen kista. Och blunda. Därför att vi människor, när hjärnan rör sig så rör sig ögonen. Så är vi programmerade. När man tänker eller ja, det händer saker i tankarna så rör sig ögonen. Och det är extremt svårt att disciplinera. Det är väldigt, väldigt svårt. Jag har ganska lätt för kroppskontrollgrejer men jag har inte en chans egentligen. Jag har typ bara tur om jag lyckas inte röra ögonen under tagning, under ögonlocken. Under tagning. Så fort jag hör ett ord, så fort jag hör ett ljud... Jag behöver liksom inte reagera stort ens, men att bara min hjärna processar det där ordet eller mitt namn eller egentligen vad som helst som har betydelse som jag noterar, min hjärna noterar, så rör sig ögonen. Det är nästan helt omöjligt att undslippa. Ska man hålla andan också. Det. Spela död. Dubbelt gage. Helst. Om det går.
Ja, jag tror att jag avrundar där. Om ni tyckte att det här var intressant på något sätt, så tryck like eller gilla vid den här videon. Vill ni att jag ska göra fler sådana här prator, så tryck på prenumerera, så får jag en tydlig signal om hur många det är som vill det. Och har ni fler frågor eller förslag på vad jag ska prata om, skriv det antingen här i kommentarerna på YouTube, eller skriv det på Instagram eller Facebook. Eller någon annanstans ni hittar mig. Så ha det fint. Hoppas ni är friska. Hoppas att allting repar sig snabbt. Flatten the curve.